emot av dumma häst. Snälla, låt henne klara sig. Det låter som att hela världen ska stöta samman. Jag ska nog hitta dig, Atrey. Jag önskar att ondskan vore ett skämt. Krigshäst, Artax. Jag hade hoppats att jag skulle slippa göra så här. Om man tappar huvudet och grips av panik i ångestens mörker. Du springer. Du springer för att komma undan. Varför ler du? Jag är väl en lyckodrake.